er varmt välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag är precis färdig påklädd och är redo att lämna huset. Vi ska iväg och ni ska få hänga med. Jag är lite sen som vanligt, men det är lika bra att vi lämnar och kickar igång dagens vlogg. Jag är så taggad på att vlogga idag faktiskt. Jag har saknat er och det ska bli kul. Nu kör vi. Okidoki, gott folk, så jag har fått tillbaka min bil, äntligen. Jag har ju kört den stora bilen nu hur länge som helst, för att min Merca har varit i, eller varit i garaget. Men nu är den tillbaka i mina händer och det är så mycket smidigare efter att jag har kört Hummern nu hur länge som helst. Så är den här som en liten spirrvinkel, vad man ska säga, alltså den är så bekväm. Och vi beger oss nu, nu kör vi. Gud, det är så irriterande. Jag försöker connecta min telefon med bilen, men det vill inte fungera. Alltså, är det någonting som är drygt så är det Bluetooth. Vill aldrig fungera. Skiter vi i det här då? Ja, vi får åka under tystnad. Det blev ingen musik, ingen connection med bilen och mobilen. Ni kanske undrar vart vi är på väg. Vi är på väg till The Donut Stop, alltså vårt lilla café. Michelle ska åka utomlands ikväll faktiskt. Hon ska till Amerika och jag ska åka dit och säga hej då till henne. Kanske käka lunch, vi får se. I alla fall skicka välsignelse med henne. Att hon och hennes familj får en säker resa. Så nu beger vi oss mot café The Donut Stop. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is. Då har jag åkt i min tystnadhet. Färdigt, vi är framme och min kille är redan här, ser jag. Han har parkerat här, rätt framför entrén. Nu ska vi se här. Låsa dörren. Så. Min kille ska åka hem nu till våra barn. De är inte ensamma, vi har ju en tjej som hjälper till. Och då nu går jag bakvägen in här på Donut Stop och ska träffa Michelle. Alltså, jag har fått mitt körkort, etiopiska körkortet. Alltså, ser du hur stort det är? Det blir ganska stort som mitt, det här är egentligen bara ett provisoriskt. Tills jag får mitt riktiga. Ganska sjukt stort. Okej, jag ska bara förtydliga här. Jag är inne på Michelles kontor här nu. Det här är alltså mitt körkort och det här är Michelles körkort. Då kan ni förstå hur jäkla stort mitt körkort är, det provisoriska. Så här stora ska de alltså egentligen vara. Så hur sjukt ska jag liksom gå, jag behöver typ en extra väska för att ta med mig körkortet. Michelle. Yes. Bye. I know. I don't wanna go. Well, I do wanna go, but then it's like, are you excited? You're going out of this country now? Yes, that part. But I'm a little nervous. Like, seriously, it's going to be so boring. Hon ska alltså åka ikväll och innan hon kommer tillbaka har jag alltså åkt till Sverige. Vi kommer åka typ om några veckor. Så det kommer bli ett långt uppehåll. Jag har beställt en liten kycklingsallad här och det luktar gudomligt. Alltså det är, ni vet, så här kyckling kebabkött typ. Med en massa sallad och så har vi lite dressing. Så det här ska bli smarrigt. Wow, wow, wow. Alltså den här salladen finns egentligen inte på menyn. Men alltså jag skojar inte, det är typ den godaste salladen jag har ätit på länge. Den är riktigt spicy. Jag beställde in en special tea. Och det här är typ så här mjölk, massa kryddor. Det är i alla fall specialte. Det här är super super gott. Så det får ni testa om ni har möjligheten att komma in hit i kaféet någon dag. Jag skojar bara, men alltså på riktigt är det faktiskt jättegott. Nu ska ni få se lite behind the scenes. Här har vi liksom vart alla de här donutsarna säljer, maskinen, alltså de som tar emot pengarna. Här har vi parkeringen. Så man har liksom full kontroll på vad som pågår här inne. Jag har precis sagt hej då till Michelle och nu är jag på väg hem. Det känns lite vemodigt, men hon kommer ha det så kul i USA, träffa sin familj och sina släktingar, vänner, familj och så vidare.
Så ja, nu ska jag hem och klockan, alltså den har gått så fort idag. Klockan är alltså 5 och här framme är en trafikpolis och jag ska sluta filma. Så ses vi när jag är hemma. Nu ska vi se vad barnen säger, jag är äntligen hemma. Jag är hemma! Hej! Alltså kolla vem jag möter som. Liam, vad gör du med din t-shirt? Mamma, daddy saknar när du läser. Och daddy said that. Här har vi min stora kille, har du paraply? Regnar det? Oj, jag måste komma under här. Ser du, det regnar. Du säger hej YouTube. Nej. Elvin, vill du? Hej YouTube. Ja, hej min älskling, får jag en kram och en puss? Mina älskade pojkar. Busungarna. Ska jag ha den här? Jag ska ha paraply också tydligen. Vet ni, alltså mitt senaste beroende är dadlar. Och nu ska ni få se någonting väldigt, väldigt trevligt. 5 kilo färska dadlar. Vi har fått leverans från Dubai. Och wow, alltså jag är helt förälskad i de här. Vi hade ju en sån här box med 5 kilos dadlar för typ några veckor sedan. Alltså det gick slut på typ mindre än en månad. Typ 3-4 veckor, jag vet inte exakt. Men de här är så otroligt goda. Kommentera nedan, gillar du dadlar? Alltså wow, wow, wow. Någon som ska njuta ikväll. Hörrni, ska jag visa er ett värsta, grymma lifehack-tricket. Alltså jag har en pannlampa och vi ska läsa en godnattsaga nu till barnen. Och det är så smart att ha en sån här istället för att måste gå upp och släcka lampan. Så har man liksom den på pannan. Supersmart. Är ni redo? Nu ska vi läsa bok. Asså du. Sådär då, man ser ju lite tokig ut. Men alltså det är så supersmart. Sådär, där är den på. Och där har vi mig. Då kan man ju liksom rikta den här vart man nu vill. Nu ska vi se här, vart är boken? Vart är boken? Där. Tack, tack. Good night YouTube. Åh, good night YouTube. La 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 la. Good night YouTube. Good night. Okej, nu kör vi boken. Barnen ligger äntligen och sover. Och nu tänkte jag faktiskt ta upp en sak med er som är ganska obehaglig. Som ni kanske känner till så håller jag på med en engelsk YouTube-kanal också. Och det är så här att om ni inte har kollat in den så finns det en länk nere i beskrivningen. Det är massa vloggar, olika så här city tours, testa olika restauranger och så vidare. Så ni får se mer ifrån här i landet, liksom Etiopien. Men i alla fall, det jag tänkte ta upp är att jag har fått hat, och det får man. Det är liksom, jag är van. Jag har hållit på med YouTube i 3,5 år. Hat är liksom, det rör mig inte direkt i ryggen. Men på den här etiopiska kanalen eller engelska kanalen så är det på en helt ny nivå. Alltså följarna där är liksom vuxna människor, och hatet som jag får på den kanalen gentemot det hatet jag har fått på min svenska kanal är another level. Alltså på min svenska kanal så är det kanske yngre som skriver så här hat som inte rör mig i ryggen, som jag inte riktigt, alltså jag bryr mig inte om, typ så här, du är ful eller du är inte bra eller typ bla bla bla. Det spelar liksom ingen roll. Men nivån på hatet på min engelska kanal är hemsk. Nej, men alltså jag får inte så mycket hat, inte det, men när man väl får hat så är det grövre jämfört med hur jag är van att få det. Så det har varit ganska jobbigt, alltså vissa kommentarer. Alltså jag kan säga 95% är liksom positivt och kärlek och så vidare. Men det som är att man kommer ihåg alla hatkommentarer mycket längre. Det sätter liksom på hjärtat. I alla fall, jag tänkte ta upp en specifik kommentar som jag fick häromdagen. Jag kommer inte exakt ihåg hur den löd, men det var typ något som att vi vet vart du bor, vi vet vart dina barn går skola. Lägg ner YouTube eller så kommer vi typ efter dig. Och först tänkte jag så här, okej, jag måste sluta med YouTube på en gång. För man blir liksom nervös. Alltså det måste vara någon som är här i Addis. Och du vet, när det kommer till ens barn, man blir liksom rädd. För att det handlar inte längre bara om en själv. Men samtidigt så är det så här, många som skriver hat är oftast de som har mycket luft under vingarna, som egentligen inte har någon handling, utan det är tomma ord. Och jag övervägde faktiskt att sluta med YouTube just på grund av att det kändes bara så här motigt att få den här typen av kommentar. Men jag beslöt mig i alla fall för att bara blocka användaren och aldrig mer liksom läsa
ja, eftersom jag blockar så kommer jag inte kunna läsa den personens kommentarer. Men jag beslöt i alla fall mig för att fortsätta med YouTube. Och sen får vi väl bara hoppas på det bästa. Men förstår ni, så sjukt obehagligt. Och jag tänker så här, vem, alltså varför vill man ens, varför kommenterar man ens någonting sånt? Jag var i alla fall i chock och det var inget trevligt. Men jag hoppas att jag inte kommer få stöta på några såna här idioter framöver. Men jag tycker i alla fall det är jättekul att hålla på med engelska YouTube-kanalen också. Så ni får jättegärna kolla in och ge massa kärlek och support som kanske väger upp mot obehagliga kommentarer. Men nu är det faktiskt kväll, jag måste styra ihop något och käka. Ja, TV, film, mys och så vidare. Jag har värmt upp middag nu, det blir en sen middag, klockan är 8:50. Men eftersom jag kommer vara uppe sent så är det lika bra att käka lite grann. Det blir etiopisk mat, lite, det här är vegetariskt alltihopa. Super, super gott. Och så dricker jag även en C-vitamin till det. Jag ska käka det här och sen ska jag kolla på min favoritserie just nu. Det är Queen of the South som finns på Netflix. Det handlar typ om droger och så vidare. Rekommenderar varmt. Alltså en riktigt, riktigt grym serie. Så jag ska käka nu. Och jag stannar uppe sent för att jag håller på att avvänja barnen för blöja på natten. Så att just innan jag går och lägger mig så brukar jag ta dem på toaletten. Så om jag är uppe lite längre så är det fördelaktigt för mina barn. Så därför kommer jag stanna uppe ett tag. Men nu, mat. Hörrni, det är dags för mig att börja runda av. Jag har bytt om till pyjamas. Jag ska hoppa i sängen. Och jag vill bara säga tack. Tack för att du kollade ända till slutet. Och ge mig en tumme upp om ni gillar mina vloggar. Och ja, kommentera någonting trevligt. Det vore väldigt nice. Ha det bäst. Ta hand om er. Och jag lovar att jag ska försöka fler vloggar. Det kommer definitivt bli massa vloggar framöver då vi kommer resa till Sverige. Vi har inte exakt bestämt datum, men ni får väl hålla er lite uppdaterade både på Instagram och på YouTube. Vi ses när vi ses helt enkelt. Puss på er, godnatt.